jag har ju tidiga minnen från när jag var liten och liksom lekte. Dels liksom sådana barnlekar som jag tycker ändå ligger nära teaterns värld. Det är väl vem jag är liksom och hur jag alltid har betraktat och jag tror varit väldigt receptiv för min omgivning och tagit in intryck och varit väldigt intresserad av liksom mänskliga relationer och hur saker och ting liksom hänger ihop och det osagda, men man känner av en stämning. Alltså det vet jag att jag var väldigt närvarande i redan som barn. Det är ju en stor del av skådespeleriet liksom. Ja, men det är att ha kontakt med sin intuition, sin kropp och liksom på något sätt ja, men vara förankrad skulle jag säga i sin kropp och i situationen. Men jag tror förankring är skitviktigt. Så att, för det märks tycker jag. Om du är förankrad, om du är liksom i den, vad ska man säga, i den platsen. Alltså att utgångsläget är förankrat. Och sen att du liksom vågar öppna upp och vara närvarande. Det är det som är det viktigaste. Närvaro och lyssnande. Alltså det fina med den perioden var ju att dels att jag fick liksom en möjlighet att testa väldigt mycket olika typer av utmaningar eller roller. Jag fick ta mig an. Liksom. På något sätt så fick jag väldigt intressant variation. Att under så kort tid göra så mycket olika och liksom jobba i ensemble, stora ensembler, mindre. Allt det där med att... jag fick... Teatern tvingade mig att utsätta mig. Ja, det gillar jag. Det gillar jag som fan. Men det är också kanske... Så man vill ju att teatern också ska nå ut på samma sätt. Men så ser det inte ut just idag. Så är det ju bara. Det är ett faktum liksom. Jag tycker väldigt... Ja, jag tyckte att det har varit jätteintressant och kul och liksom, jag gillat den delen av att de här serierna når ut till en stor publik. Det påverkar mig. Det gör det verkligen. Men alltså, det är upp och ner. Det, ibland är det skit. Oftast är det ju väldigt kul och härligt. Jag har nog alltid velat bli liksom berömd eller vad man ska säga. Alltså. Deal with your legs. No. Get in the car! Oh. Please, ma'am. If you just calm listen. Down now, sir. Listen to me. Okay. I was forced to do it, please. Det är ju genom att jobba. Alltså förhoppningsvis. Det är liksom min största... Om man bara får vara i liksom intressanta sammanhang. Och få fortsätta jobba med regissörer som man själv tycker gör intressanta projekt. Och liksom ha någonting som man vill någonting. Som vill säga någonting. Som har ett eget perspektiv. Som är liksom... Och det handlar om att jobba med andra liksom, grymma konstnärer. Det är där i de mötena som när det liksom... gnistra till. Det är där man utvecklas och hittar nytt. Och... Jag tycker att Caliphate var ett sånt sammanhang som jag tyckte var väldigt spännande. Dels den rollen, dels det sammanhanget att få jobba med Göran som regissör och Ahmed som spelade med, alltså just det kammarspelet som utspelar sig där i liksom det här då fiktiva racka och i det temat, det tyckte jag var väldigt intressant och spännande. Det sticker ut lite liksom. Lo dejo.
Costa? Hallå? Ja? Hej. Hej, det här är Pervin. Pervin? Dolores, du måste hjälpa mig. Ja. Snälla Dolores, du måste hjälpa mig härifrån. Jag vill hem. Det är ett stipendium som är på något sätt liksom väldigt geografiskt placerad i västra Sverige. Liksom, och också otroligt unikt. Och jätteviktigt stipendium på många sätt för konstnärer. För att, just också för att det också riktar sig mot att kunna kanske liksom faktiskt fokusera på egna konstnärliga projekt som man har eller vill förverkliga. Och då är ju det här liksom helt fantastiskt att kunna få den här möjligheten att faktiskt kunna förverkliga det. Och är det, det var väldigt fin timing. För jag har lite egna så här konstnärliga projekt som jag just nu jobbar med. Framförallt den här hösten ska jag göra det där jag skriver och så. Och då tyckte jag det var också väldigt fint att det var som att amen, det var liksom, det var meningen att jag skulle få det nu. För det är perfekt timing. Eftersom jag nu inte heller kommer vara på inspelning hela hösten. Så att... Då kan jag bara sitta hemma och skriva alla dessa fantastiska historier jag har i mig.